Men det här är alltså en klassisk vargtoalett. Här kan man se att de har gått. Och sen tycker jag, ibland hittar man en spillning med. Jag tycker det är skitkul. Det här är ju, jämför med min hand, kan de vara ganska stora. Hej YouTube! Idag är Sandra och jag ute i det vita. Ute i snön, och det som är bra med snö är att man kan ju se spår från alla djuren i skogen. Så nu ska vi spana efter det. Vad har vi här då? Nej, men det här är lite roligt. Om man vet vad man ska titta efter så är det här jättetydligt. Det här är ju kraftsmarkering, revirmarkering från vargar. Och det ser bara ut som att snön har blåst förbi. Men det här har vargar gjort. Den här hade man ju lätt kunnat gått förbi och inte fattat att det var gjort av varg. Ja, precis. Men alltså, om man bara vet vad man ska titta efter så finns det massa små tecken och ledtrådar i skogen och i snön. Vargarna, om de går tillsammans liksom på en sån här väg, om hela familjen är ute och går, så går de liksom som i en solfjäder. Det är jättefint. Och så kan man se att de ibland smalnar ihop och så går alla på led efter varandra. Här kan man se att de har gått. Och vargar rör sig oftast i trav. Så de travar fram i skogen. Och vargar gillar faktiskt att gå längs med just såna här grusvägar. Det är lite lättare än att behöva vandra i djupsnö. Så att här har de gått då alltså, vargarna? Ja, men här går de. Och ofta både vargar, men kanske framförallt lodjur. De har lite sin favoritrunda. Lodjursväxlar kallas det. Då går de gärna samma slinga hela tiden. Då kan man hitta väldigt gamla spår och ibland hittar man helt som pinfärska spår. Det är väldigt häftigt. Och sen tycker jag, ibland hittar man en spillning med. Jag tycker det är skitkul, verkligen. Bokstavligt. Ja, faktiskt. Men jag är lite nörd på det. Det är inte alltid helt fel med gul snö, tycker inte jag i alla fall. Och ibland hittar man inte tassavtryck eller något annat tydligt tecken från vilda djur. Men det här är alltså en klassisk vargtoalett. Här har de kissat både 1 och 2 gånger. Alltså det är väldigt mycket doft här. Nu slipper vi in i det, men det doftar väldigt speciellt. Varför har de gjort så där då? Nej, men det är ett perfekt ställe. Det är också liksom mitt mellan där olika vägar möts. Så att det är en bra plats att meddela sig själv på. Ja, vem är det som har gått här då? Jo, men 2 roliga saker har hänt här. Här, det syns inte jättetydligt, men här går ett lodjur. Fortsätter rakt fram. Och sen så kommer de lite mindre rävspåren följt av en annan väldigt rolig sak som man kan hitta i snön. Lite spillning, lite rävbajs. Lite så avlång, vriden. Och rävar, de lägger det gärna liksom lite som på en höjd. På en sten eller här. De vill visa upp det. Ja, men precis, ja. Hur vet man att man har hittat rävspillning då? Det är inte så mycket större än det här. Det smalnar av lite på kanterna, lite vriden. Kolla här. Här är ju då en personlig favorit bland spårstämplar. Det här är klassiskt, ett jättetydligt lodjursspår. 3 gånger så stor som en kattass. Och ofta ganska så här runda, vackra spårstämplar. Och så kan man se de 2 mellersta tårna liksom är lite olika långa. Så att det blir som asymmetriskt. Och sen i ett vargspår så hittar man ofta kloavtryck. Men lodjuren, det är ett kattdjur, de kan dra in klorna. Så det är inte alltid man hittar avtryck från klorna. Det kan man göra ibland när de liksom har klättrat på någon stock eller någonting och behöver lite bättre balans. Men annars är det ofta de här gulliga, runda små tassavtrycken. Det här är perfekt. Det är så här tunt snölager och så har de gått ut på isen. Det blir liksom lätt att hitta och känna igen. Från vilket håll kom det här lodjuret nu då? Ja, den har kommit härifrån och så går den upp på kullen, förbi stora stenen och så rakt in i skogen. Så vi kommer gå åt motsatt håll. Det är tips om man hittar spår och om man vill följa dem en liten bit, då ska man väldigt gärna bakspåra, kallas det. För man får inte störa eller förfölja vilda djur. Bakspåra, då följer man inte efter lodjuret. Utan då går man åt motsatt håll. Det är fortfarande jättespännande, bara att man gör allting baklänges. Vad har vi hittat nu för någonting? Nej, men nu har vi faktiskt hittat ett väldigt tydligt vargspår. Det här är ju, jämför med min hand, så kan de vara ganska stora. Ofta sådär 9 till 11 centimeter ungefär. Och här ser man ju väldigt tydligt, då har du märkena från klor längst fram. Så går den i den här riktningen.
Ja, men det var ju faktiskt väldigt coolt att få se ett riktigt bra vargspår. Jättetydligt. Idag har vi ändå ovanlig tur. Lågdjursspår, ganska färska. Rävspår och spillning, vargspår, en hel del kiss, mycket gul snö. Och det händer ju inte varje dag. Mitt tips är väl ändå så här, på nästa skogspromenad, sänk blicken. Titta åt sidorna i snön för att det finns så himla mycket mer. Alltså du har ju fåglar och vildsvin, älg. Vad finns det mer? Hare? Nej men alltså det är alla möjliga tassavtryck i skogen. Det är som små konstverk. Men då tycker jag att nu så har vi ändå faktiskt lärt oss väldigt mycket om vad vi ska titta efter. Ut i skogen och spana. För att djuren finns där. Du kanske inte ser dem på en gång. Men de är där och de lämnar spår efter sig. Lite bevismaterial. Ja. Ha det så fint. Hej hej!